Foto MARTTIKAINULAINEN, Lehtikuva Sportbladet 15 mars 2018 klockan 13.33. Hanna Öberg hade pallvittring. Men en bom på näst sista skottet förstörde de chanserna och istället fick hon nöja sig med en 13:e plats på sprinten i Holmenkollen. Där bakom gjorde både Mona Brorsson och Elisabeth Högberg årets bästa sprintlopp. De svenska skidskyttedamerna visar fortsatt fin skjutform efter OS. När Hanna Öberg gick in för stående skytte hade Emma Nilsson och Mona Brorsson båda skjutit fullt i sprinten och Öberg själv öppnat med 5 vita prickar i liggande. Tyvärr missade OS guldmedaljören chansen att utmana om pallen när fjärde skottet i stående missade knappt. Den är precis på kanten, annars var det ett väldigt offensivt skytte, säger TV4s expert Mikael Lövgren. Trots boomen blev Hanna Öberg bästa svenska på en 13:e plats klockan 1.10.07 bakom segrarinnan Anastasia Kuzmina. En jättebra känsla, det var okej, slitigt. Jag tappade fokus på just det skottet som jag boomade, säger Hanna Öberg i TV4. Med det var hon 3 sekunder och en placering före Mona Brorsson som gjorde sin bästa sprint för året. Jag hade en jättebra känsla idag. 0-0 är en sådan himla lättnad. Sen gick jag ut på första varvet som det var mitt sista, låg 3 efter första skyttet red. Annem, så det fick jag betala för lite på varv 2 och 3, säger Brorsson i TV4. Med sent startnummer tog sig Elisabeth Högberg in som 16:e åkare, även hon med fullt skytte och bara 8 sekunder från Hanna Öberg. Emma Nilsson slutade 27:e och Linn Persson, med 2 bom, slutade 45:e lovande inför lördagens stafettlopp 15 mars 2018 klockan 13.33.